många av Electrolux kunder har samma problem som Fabian nu fick. De vet inte om man ska tömma dammbehållaren och då försämrar surupptagningen. Men vi har en lösning som kan hjälpa Fabian och alla andra av Electrolux kunder. Att dammsugarens uppsugningsförmåga försämras när för mycket damm samlas i motorn är inte enda problemet. Det är även en säkerhetsrisk som leder till att motorn kan bli överhettad. Men som tur är har vi en lösning för det också. Man plockar enkelt ut den minsta delen av dammsugaren. Här tänker vi placera en temperatursticka närmast motorn så att den inte ska vara beroende av hur rumstemperaturen i det rummet man dammsugar är. Man sätter den så nära motorn som möjligt. Denna temperatursticka har tre olika nivåer. En nivå när temperaturen är alldeles perfekt för att dammsuga i. En när det börjar bli på gränsen, när det börjar bli lite varmare. Och en när alldeles för mycket damm har samlats i motorn och motorn kan bli överhettad. Den här temperaturstickan är sedan kopplad genom en kabel till tre olika lampor. En som lyser gult, en som lyser grönt och en som lyser rött. De här lamporna måste synas genom glaset. Vi föreslår att man placerar dem innanför glaset så att de lyser igenom glaset. Då kan man enkelt se när det börjar bli en säkerhetsrisk och vi kan förhindra detta. Som vi redan vet försämras luftströmmen med en full dammhållare. Vår andra lösning är med hjälp av en induktiv givare som är placerad vid uppsugningsmunstycket. Med hjälp av den kommer vi att möta luftströmmen. Den kommer även att vara kopplad till en lampa som kommer att placeras innanför glaset. Lampan kommer att lysa rött när uppsugningsförmågan är dålig. Då kan användarna av Electrolux dammsugare enkelt veta när det är dags att byta och tömma dammbehållare. Tack för de här lösningarna. Kan Fabian dammsuga nästa gång utan problem.